morgon och välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska, Easy Swedish. Jag ska promenera och prata enkel svenska. Och ni kan skriva era kommentarer som vanligt. God morgon, god morgon, god morgon. Idag är det lördag den 20 april 2024. Jag sitter i bilen. Inne i bilen är det varmt. Ute är det kallt. Det är kallt ute idag. Det är 0 minus. Det är -1, -2 grader. Det snöade i morse. När jag vaknade snöade det. Nu snöar det inte. Det snöar inte nu, men det är kallt. Himlen är grå. Solen skiner inte. Det blåser. Jag vet inte om det blåser. Blåser det? Nej, jag vet inte om det blåser. -2. Okej. Men vi går ut. Vi går ut härifrån. Jag har precis kommit och parkerat. Så nu ska vi ut. Jo, det blåser. Nu vet jag. Det blåser. Jag låser bilen. Så. Och vi ska gå och promenera. Jag måste stänga jackan. Det är kallt. Jag måste stänga jackan. Jag ställer telefonen på bilen. Jag tar på mig ryggsäcken också. Jag passar på och tar på mig ryggsäcken. Jag passar på och stänger jackan. Det är kallt. Så. Kanske till och med... hur ska jag göra? Med mikrofonen. Det blir bra. Det är kallt. Himlen är grå. Det finns många moln. Det är mulet, kan jag också säga. Det är mulet idag. Inte så fint väder, kan jag säga. Jag kan säga att det inte är så fint väder idag. Här är en parkering. En bilparkering. Jag har parkerat bilen. Titta, det finns en liten skog här. Eller en stor skog, jag vet inte. Det är en skog. God morgon allihopa. Vi kan titta framåt lite grann. Nej. Så. Det finns stängsel. Det är som staket. Stängsel. Ser ni? Det är ett galler där. Stängsel. Kanske för djur. Att djuren inte ska komma ut på vägen och inte bli skadade. Men vi fortsätter framåt. Det är Sigtuna. Jag är i Sigtuna och promenerar. I Nederländerna är det också kallt och dåligt väder och regnigt. Ja, det regnar inte här i alla fall. Jag vet inte, det kanske kommer att regna. Det kommer att regna, kanske. Jag vet inte säkert. Jag vet inte. Men vi ska gå och promenera. Det här är ett övergångsställe. Det kommer en bil. Nu kan jag gå över vägen. Vad står det? Prästängshallen. Ansgarsvallen. Prästängshallen. Det är 3 ord. Prästängshallen. Och det här är foge S som klister plus. Prästängshallen. Prästängshallen där borta.
Det är idrottsplats. Man kan spela tennis, fotboll, träna taekwondo och allt annat. Det är där. Tirsa kom precis tillbaka från sin promenad. Genom blöt jacka hänger droppande på stolen. Det kan vara, det är regn. Då är det svårt. Titta så högt gräs. Det här gräset, det heter jag tror inte det heter gräs, men titta. Det är jättehögt. Det här gräset är högre än mig. Det här gräset är högre än jag är. Привет, Vova. Så. Och här är det buskar. Men vi går fram. Det är vet ni, det är kallt. Jag fryser om fingrarna. Jag tittade på en video för ett år sedan. Samma dag, inte samma dag, men kanske på slutet av april 2023. Då var det varmt ute. Det var varmt och skönt. Man behövde inte jacka då. Men nu behöver jag jacka. Jag behöver också vantar. Och jag behöver en mössa. Uff. Det är... Hur lång är jag? Jag är 163 centimeter. Min längd 163. Jag är inte så lång, jag är kort. Eller normal kan jag säga. Det finns ju inte så många som är... Eller det är normal i alla fall. Så titta. Det kommer lite blad. Våren är på väg. Snart är det vår. Eller slutet på april. Det är ju vår redan nu. Men titta, det här är fint. Det kommer små gröna blad. Det var en knopp först. Det här är en knopp. En knopp. Och här är det, när knopparna slår ut, då kommer det små gröna blad. Det blir ju vår snart. Jag hoppas att det blir varmt i maj. Vi får se. Man hoppas ju det. Man hoppas. Jag hoppas. Alla vi hoppas. Kolla där. Ser ni, vi ska gå och titta lite närmare. Det är en gås. Många gäss. Där. Ser ni? De är jättestora. Det är ganska långt, tycker du? 163 centimeter, ganska långt. Mm. Kolla där. Det är en gås. 4 gäss. De är, eller gås, jag vet inte. Eller en... vad heter det? And kanske. De är stora. De är jättestora. Jag tror inte det är en and. 4 änder. En gås. 4 gäss. Gäss. De är stora. Okej, vi ska inte störa dem. De vilade, men nu går de iväg. De traskar iväg, men vi ska inte gå nära dem. Många vita blommor på äppelträd. Men det är för kallt för blommor. Ja, det är kallt. För kallt för blommor. Men som sagt så hoppas vi på att våren kommer i maj åtminstone. Här är det vatten. Det är Mälaren. En sjö. Mälaren. Och det här är en brygga. En brygga. Men man kan inte gå på bryggan.
för att det är jätteblött. Och bryggan ligger nästan under vattnet här. Det är som träsk. Träsk. Kolla, jag kan inte komma närmare. Det är vatten. Stora änder eller små gäss. Ja, kan det vara. Antingen är det små gäss eller så är det stora änder. Det är mycket vatten i år. Det är mycket vatten. Men vi fortsätter framåt. Vi ska fortsätta på den här promenadvägen. Bryggan är trasig. Bryggan är inte trasig. Jag tror inte det. Det är bara för mycket vatten. Bryggan är helt okej. Men det är för mycket vatten. Vad är det för skillnad mellan sjö och Mälaren? Det är ingen skillnad. Det här är en sjö. Och den här sjön heter Mälaren. Det är en sjö som heter Mälaren. Och den är jättestor. Där är det 2 fåglar. En fågel, 2 fåglar. Men de har långa orangea näbbar. En lång näbb. Långa orangea näbbar. De går i vattnet och plockar, jag vet inte vem. De äter något där. De fiskar. Eller jag fiskar. Nej, jag fiskar inte. Eller om man kan fiska här. Ja, det kan man. Absolut. Eller jag tror det. Det är okej att fiska. Eller jag vet inte. Kanske okej, kanske inte okej. Det ser öde ut. Med inga växter. Och inga människor. Öde. Öde. Det kan ju vara, eller om det ser öde ut betyder att det inte finns några växter, inga djur, inga människor. Men här finns det lite fåglar i alla fall. Och jag som promenerar. Här finns det en bänk. Man kan sitta på bänken och titta ut. Kolla. Det är en fin utsikt härifrån. Man kan sitta och vila. Man kan sitta och prata i telefon. Man kan sitta och läsa en bok när det blir lite varmare. Då blir det fint här. Och man kan promenera, man kan gå längs vatten. Längs med vatten. Titta, hon promenerar. Hon promenerar. Man tar en promenad. Hon går. Titta. Det här är ett gammalt träd. Det var ett träd. Nu är det en stubb. En stubb. Och någon har inte snickrat, men fixat en fåtölj av den här stubben. Man kan sitta här om man vill. Jag vet inte om det är bekvämt. Det ser inte så bekvämt ut. Den här fåtöljen ser inte bekväm ut. Så om man säger trädstubb. Om man säger att det är en fåtölj, då är det en ord. Den ser inte bekväm ut. En bekväm fåtölj och inte bekväm fåtölj. Men en stubbe, ja. Ja, en stubbe. Men jag tänker, här kan man nu sitta. Någon har fixat. Testa. Ja, det tänkte jag inte göra. Men jag kan testa, absolut. Jag har en mikrofon. Och så kan ni
Så att ni kan se hur jag testar den här fåtöljen. Jag ska testa stubben. Så, spännande. Så sätter jag mig på den stubben. Så, och sitter. Men alltså, det är helt okej. Den är inte mjuk. Inte alls, men det förstår jag. Det förstår alla, den är inte mjuk. Men här kan man också sitta som en bänk. Och man kan sitta och se vad jag gör med fötterna. Jag ser inte vad ni skriver. Men man kan sitta och dingla med fötterna. Jag sitter och dinglar med fötterna. Med benen. Så, nu räcker det. Nu ska vi promenera, eller hur? Ska vi se. Ser ni, jag behöver min luva. Det är kallt. Och det blåser lite. Jag fryser om fingrarna. Jag fryser om händerna. Det är kallt. Så, nej. Inte når marken. Ja, mina fötter inte når inte marken. Att man kanske behöver en kudde. Ja, men tänk att det är en bänk. Då behöver man inte en kudde. Hej alla som är första gången. Det är trevligt. Välkomna till vår språkpromenad. Vi fortsätter gå. Här finns det en gräsmatta, en äng. En äng kan man säga när det är stor plats. Eller när det är mycket plats. Ett stort område med gräsmatta. En äng. Och det finns många bänkar. Det finns många bänkar. Man kan gå. Så, och när man blir trött i benen kan man sätta sig och titta framåt. Titta på naturen. Det är fin utsikt överallt. Och det är lugnt och skönt. Det är inga människor. Så man kan promenera i lugn och ro. Vad är det för ett hus? Ser ni? Vad är det här? Det ser ut som vad heter det? Bord. En bod. Eller med en liten stege med 2 stegar. 2 stycken. Jag tror det är som ett garage eller nej, jag tänkte om det finns en båt där. Det kan finnas båthus, men dörren är för liten. Det finns ett lås, ett hänglås. Så det här huset är låst. Det är ett hänglås med en kod. Så när man låser med en kod, en bod. Det kan vara. Men vad är bod för någonting? En bod. Båtgarage. Jag vet inte. Man har kanske som ett förråd. Man har saker där. Hur många personer bor där? Inga personer bor där. Kabel står det, ser ni? Det står kabel. Och vad betyder det? Det finns en kabel här någonstans. Får man följa med mig idag på museet? Jag ska filma på museet, men jag vet inte om det går. Jag tror inte att jag får filma live, det går inte. Jag ska filma, men lite grann. Och sen får ni titta på måndag. På måndag kommer en video.
ett förrådsutrymme. Som ett förråd. Okej. Jag ska gå på ett museum ikväll. Det är kulturnatt i Stockholm. Kulturnatt. Det betyder att man kan få gå på olika museer gratis. Det kostar ingenting. Jag vet inte om det är alla museer som man kan gå på, som man kan besöka. Här finns det också en bänk, en lång bänk och en brygga. Så jag ska gå på ett museum ikväll. Kulturnatten är från klockan, inte hela natten som jag trodde. Det är från klockan 6 till 12 på natten. Från 6 till 12. Det här är en brygga. Som en bro fast in i vattnet. En brygga. Och då står det ej allmän brygga. Ej betyder inte. Bryggan ägs, bekostas och underhålls av Ropstens byalag. Ägs, bekostas och underhålls betyder, det är passiv. Bryggan ägs av det här Ropstens byalag. Det är agent. Och det här är subjekt. Man kan också vända och säga Ropstens byalag äger, bekostar och underhåller bryggan. Det här är en passiv sats. Man kan göra en aktiv. Då tar man agenten som subjekt och subjektet som objekt. Agent blir subjekt. Subjekt blir objekt. Lite grammatik. Jag är lärare. Privat brygga heter det också. Ropstens byalag. Privat brygga betyder att man inte får komma in. Man får inte gå där. Och det går ju inte att gå. Titta. Det går inte. Det finns en liten grind här. En grind. Och den här grinden kan man öppna. Den är inte låst. Man kan öppna och stänga. Den stängs av sig själv. Det finns en livboj. Kanske äger Ropstens byalag, också Boden. Och där ligger säkert redskap för att underhålla bryggan. Så kan det vara. Jag tror det också kanske på sommaren är det många olika båtar här som parkerar. Vad heter det? Inte parkera en båt. Lägga an, tror jag. Vad heter det? Vad säger man när man parkerar sin båt? Finns det ett verb för det? Man kan parkera cykel. Man kan parkera bil. Men om man parkerar båt istället för parkera, vad finns? Kan ni kolla i lexikon? Ni är så snabba. Vad heter att angöra? Förlistning. Listning. Angöra. Så vad heter det då? Man angör en båt. Lägga till båten. Det här tänker jag kanske. Lägga till båten låter bättre. I mina öron i alla fall. Lägga till. Lägga till. Angöra förlisning. Jag ska kolla upp det. Förtöja. Angöra bryggan. Angöra en brygga. Så många ord för att parkera en båt. Skojar ni? Angöra. Lägga till. Lägga an. Vad var det? Förtöja.
Förlisning. Förtöja ska jag säga. Så. Det är många verb, många ord för hur man kan, för att beskriva hur man parkerar en båt. Här titta, det finns 3 högar med, inte skräp, men olika sjöskräp kan man säga. Det är allt möjligt. Det är växter. Jag vet inte vad det är för någonting. Det är som en rot. Den är mjuk, ser ni? Det är som en växt med små rötter som kanske växte i vattnet och de har tagit bort det. De har städat och lagt allt det här i 3 högar. En hög, en till hög och där en till. 3 högar. Han löper också. Nej. Alltså. Och det här är en brygga. En liten brygga, en lite mindre. Vi ska prova att gå på den. Det finns vatten här, så jag vet inte. Jag ska gå försiktigt. Man kan höra hur vattnet plaskar under. Ser ni? Man kan höra, man kan se vattnet. Vattnet tränger igenom brädorna. Men som sagt, det är mycket vatten i år. Förlisning. Båten sjunker. Ja. Exakt. Förlisning, det är när båten sjunker. Som Titanic. Ljudet av vattnet, ja. Man kan nog stå där och lyssna på vattnet, men det är kallt. Man kan inte stå där länge. Men man kan lyssna på vattnet, det låter fint. Det är faktiskt lite avslappnande. Som meditation, man kan sitta och meditera där. Slappna av, ingen stress. Lägga till båten här alla säger nu här. Lägga an. Ja. Har jag förkylning? Jag var förkyld, men nu är det borta. Det finns en till liten brygga. Ser ni, det är 3 bryggor. En fågel som låter så. Det finns en privat brygga där borta. En lång brygga. Och finns en kortare brygga här. Allmän. Och där finns också, var var det? Där borta, en brygga. 3 bryggor. Och här kan vi se, det finns en karta. Och det heter Hälsans stig. Stig, det är väg som man kan promenera. Man kan promenera på Hälsans stig. I Sigtuna kommun har de sådana kartor. Man kan följa en karta och promenera. Det här, de tjocka, vad heter det? En linje, den är inte... Vad heter en linje som är så här? Alltså jag lär mig också svenska innan jag går. Det här är genväg. Små sådana här sträcklinjer, vet inte. Och det här är lite tjockare. Och här kan man gå, promenera. Och här är det genväg. Det står att det är genväg. Genväg, det är en kortare väg. Till exempel om jag följer den tjocka stigen, då ska jag gå runt så här. Jag ska gå runt. Men om jag inte har tid eller om jag inte orkar gå så länge, så kan jag ta genväg härifrån. Från den vägen, streckad linje. Ja, streckad, det är ju streck. Streck. Streckad sträcklinje.
Så man kan streckad linje. Man kan det bra. Jättebra. Nu vet jag det också. Så man kan gå den längs den Hälsenstig, så kan man ta genväg om man inte orkar. Och då kan man se den här Hälsenstig, Sli heter den i Sigtuna. Hur många kilometer är den? Här, slingan i Sigtuna, den är 5 kilometer lång. Så det betyder att om man följer den här kartan, då har man promenerat 5 kilometer. Vill man promenera 10 kilometer kan man ta 2 varv. Gå 2 gånger. Och det finns, titta, det här är 1 kilometer om man börjar härifrån. Det här är 1 kilometer. Är det bättre nu? Nu kanske. Vad tråkigt. Men i alla fall. Men nu ska ni höra. Det kommer nu. Okej, bra. Så. Ja, vi går vidare. Här finns det också ett hus. En liten stuga. Och det är inget hus riktigt. Det är ingen som bor här. Utan det är säkert för det är klubb som äger den här Ropstens, vad var det där? Ropstens förening som äger bryggan. Säkert äger boden där också. Och den här stugan. Så den här stugan. Den här stugan är inget hus. Det är bara en stuga. En liten stuga. Det är ingen som bor här. Föreningslokal kanske. Postlåda finns det. Och ett lite större förråd med gamla plankor. Kolla, jag älskar såna här. De är gamla och det finns sprickor. Bara min favorit när det är så här gammalt. Ser ni? Ja, jättefint. Och det finns 2 små fönster. En gammal dam. Nej, det är ingen gammal dam. Jag tror det är föreningslokal. En lokal. Man säger att om det är en förening, organisation som äger huset, då säger man att det är en lokal. Så, en lokal. Och en till bod. Det här är säkert för elskåp, något sånt. Och där borta är det en villa. Där bor det folk. Där bor människor och där borta också bor människor. Men vi fortsätter vår promenad framåt. Man kan se det promenerar lite folk. Inte så mycket. Men nu på morgonen, lördag morgon,
Det är fint att ta en promenad. Det viktigaste är att ha riktiga kläder på sig. Bra kläder. Och kanske mössor. De har inga mössor. Vad kostar en röd stuga? Man kan inte köpa en sån stuga. Vad skulle den kosta? Här i Sigtuna kostar allt jättemycket pengar. Det är flera miljoner. 10 miljoner runt cirka. Det här är ett fint område. Ett fint område med dyra villor. Du vill ha en sån. Jag förstår det. Nu när min mikrofon är borta och när det blåser så kanske hörs det också. När det blåser. Så vi måste svänga någonstans. Där det inte blåser så mycket. Här på stranden vid vattnet så blåser det. Så vi får se. För att ha lite semester. Det är trevligt. Man har en liten sommarstuga säger man. En stuga som man kan bo på sommaren i. Man kan bo i en sommarstuga på sommaren. Sigtuna ligger nära Stockholm och nära Arlanda flygplats. Jag tror att det är sista kommunen här. Den sista kommunen i Stockholms område. Sen börjar Uppsala. Så Sigtuna ligger mellan Stockholm och Uppsala. Där borta finns det. Det är säkert en gås, många gäss. Ser ni? De är stora. En gås. Många gäss. Varför säger man mycket folk? Inte många folk. Man kan inte räkna folk. Allt som går att räkna, 1, 2, 3, 4, det är många. En gås, 1, 2, 3, 4, 5. 5 gäss. Många gäss. Eller få gäss. Få när de inte är många. När de inte är många då är de få. Och om det är något man inte kan räkna. Man kan inte räkna folk. 1 folk, 2 folk, 3 folk. Det går inte, eller hur? Då kan man säga mycket eller lite. Det är lite folk, det är mycket folk. Man kan också säga kan ni höra mig? Det blåser så mycket. Sigtuna är en promenad. Vänlig pärla. Jättefint sagt. Trevliga butiker, kaféer, restauranger. Vindblåser i mikrofonen. Så vi måste gå härifrån där det inte blåser så mycket. Ska vi gå tillbaka till bilen kanske? Vi får se. Jag måste gå från den här platsen, från stigen. Hon måste gå mellan husen. Det blåser så mycket. Det finns inga hus att gömma mig. Jag måste gömma mig någonstans. Vart ska jag gå? Tror ni? Ska jag gå ditåt kanske? Där kanske blåser det inte. Vi går dit. Vi går dit och vi ska gömma oss från vinden. Jag trodde när man har en mikrofon då är det lättare. Men nu har jag ingen mikrofon. Och då är det lite svårare.
oss där. Här kan man spela tennis och basket. Det är Sigtuna skolan. Där finns det en Sigtuna skola. Sigtuna vad heter det? SSHL. Sigtuna stiftelse. Larvverket. SHL. SSL. Ja, i alla fall. Där finns det en liten bil. Bilen står parkerad. Hon har parkerat sin lilla bil. Och det är en traktorbil. EPA-traktor. Gästparkering för gäster. Alla som kommer hit till Sigtuna och ska promenera. Eller som gäst. Titta vilken fin villa. Ser ut som en villa i en saga. Det blåser så mycket. Sorry. Förlåt. Jag ska gå längst med den här. Fast det kanske inte skyddar så mycket. Gästpark. Ja. Här kan alla gäster komma och parkera sig själva. Här är den. Jag vet inte, man kan springa runt här. Träna löpning. Vad är det här för byggnad? Det är något jättegammalt. Ser ni? Fast det finns en värmepump. Men det är något jättegammalt. Nu går jag bakom alla hus. För att reducera vinden. Man brukar inte gå här. Inte promenera. Man går där borta. På promenadstigen. Inte här. Bakom alla hus. De här husen, det är radhus. Sen är det ett långt hus. Och det finns 1, 2, 3, 4 lägenheter. En skjul. Det är ganska stort. Ser ut som en lada. En lada. Här är det privatområde. Ett privat område. Sen är det ett långt hus. 1, 2, 3, 4 radhus. Med mycket plats. Det är altan. På sommaren är det säkert jättetrevligt. Man kan sitta här ute och sola. Det är som en balkong. Här blir det trevligt. Ser ni? Just nu är det genomskinligt. Man kan se genom buskarna. Genom de här buskarna. Men sen när det blir, jag ser ett bord med 4 stolar. Men sen när det blir sommar och det blir mycket grönt här. De här bladen när de blir stora. Nu är de mycket, mycket små. Ett litet blad, många små blad. När de blir stora, då blir det inte genomskinligt. Inte genomskinligt. Ska vi gå dit och kolla där lite. Det blåser säkert fortfarande. Det är en liten gård med radhus runt gården. Aha, jag tror att, titta, det är lägenheter. Det finns en trappa upp. Ser ni? Det är en lägenhet på bottenvåningen och en lägenhet
på övervåningen. Så det är 2 lägenheter, 1 och 2. 2 trappor, eller en trappa. En trappa upp. Så det är radhus med lägenheter. Och det här måste vara deras tvättstuga. Kanske ska jag kolla om det. Det här är lokal. Ser ni? Det är en lokal. Det finns ett kök, tv. Ett bord man kan ha. Om man vill bjuda många kompisar så kan man boka en sån här lokal och komma hit. Det sitter en katt på trappan. Är det sant? Okej. Men det är inte en riktig katt. Det ser ut som en räv. Inte katt till och med. Det är en sån staty. En staty. Så, det är en lokal och här finns det en trappa ner. Vi kan ta den trappan. Gå ner för trappan. Jag går ner för trappan. Och det här är det här är en tvättstuga. Kanske inte. Eller så är det någon som bor här. Men det såg ut som en lokal. Titta. Jag har hittat en strumpa. En svart strumpa. Är det någon som har tappat bort sin strumpa? Den ligger här på trappan. En strumpa ligger här. En svart strumpa. Inte barnstorlek utan en vuxen storlek. Det här är en vändplats. Så om man kommer med sin bil så kan man vända här. Man kan vända och åka tillbaka. Köra tillbaka. Altan och uteplats. Vad är skillnad? Altan, det är säkert med så brädor. Jag vet inte. Uteplats kan vara gräsmatta också. Uteplats. Altan, det är lite mer man bygger. Man bygger någonting där. Så det är också uteplats. En plats ute. Men om man bygger där lite grann då blir det en altan. Tror jag. Ni kan säga om jag har fel. Här är det en uteplats. Så ute. Man kan ha blommor. Jag måste också köpa blommor. Eller snart när det blir lite varmare då kan jag köpa blommor hem. Jag brukar ha blommor i Jag har en blomkruka. Något liknande. Ser ni en blomkruka med blommor. Med små blommor i. Jag har också hemma. Men jag har inga blommor. Jag måste köpa. Blommor. Kanske i maj. När det blir lite varmare. Här finns det ett träd med söta små blommor. Runt omkring trädet. Titta, det här är ett förråd. Jag tror det är en föreningens förråd. Det är de som bor här. De har också en lokal. Och bakom den här lokalen så finns det påsar, säckar med planteringsjord. De ska plantera. I maj eller i april brukar man som bor i ett område med många hus. Man brukar komma ut och städa. Städa, fixa, plantera. Så det blir snyggt. Alla tillsammans. Stefan befinner sig i Bern. Måste byta tåg. Det är kallt i Schweiz också. Vi har våra handskar.
och varmt te. Ja, jag förstår det, men det skulle jag också behöva, varmt te och handskar faktiskt. Det är ett fint område, ja, ett fint område. Det är ett fint område, det är ett mycket fint område, jag håller med. Och när man bor i ett sådant område, det är inte så många familjer som bor här, så man känner sina grannar, man umgås med sina grannar. Man har en gemensam lokal, och de kan ha grillfester tillsammans. Jag bor också i en förening där i Märsta. Bor jag också i en förening, och varje 2 gånger per år, en gång på våren och en gång på hösten, kommer alla grannar och städar i området. Och då grillar vi också. Vi grillar, vi pratar med varandra. Och umgås med varandra. Umgås, det är samma sak som prata. Umgås, det är också träffa varandra. Man umgås och pratar med varandra, träffar varandra. Här är det en annan förening. Lite större förening. Det finns lite högre hus. 1, 2, 3, 4 våningar. Och det står privatområde BRF Hälleberget. BRF betyder bostadsrättsförening. BRF, bostadsrätt. Bostadsrätt betyder att du köper en lägenhet. Det kan vara hyresrätt. Det kan vara bostadsrätt. En hyresrätt, titta vilken balkong. Det ser ut som en altan. Inglasad altan. Där är det inglasad altan. Där är det inte inglasad. Nej, det finns där också. En inglasad altan på den sidan. Hyresrätt. Man kan ställa sig i kö. Vänta. Och sen får man en lägenhet. Man kan hyra en lägenhet. Och då kostar det mycket oftast. Nu för tiden. Kolla här. Här kommer det blommor. Det är en buske, jag vet. Jag tror det. Det kommer blommor när det blir lite varmare. Inga blad i början. Bara blommor. Det måste vara fin utsikt från balkongen. Där är balkongen. Ja, och då ser man vattnet. Ni förstår, ja. Så det finns alltså två varianter. Man kan, eller inte två, men om man vill bo i lägenhet, då kan man köpa en bostadsrätt. Då behöver man pengar och man köper den. Men varje lägenhet här ägs. Så det är en förening som äger alla lägenheter. Det är de som är chef, kan man säga. De ägare. Och så köper du din lägenhet. Du är med i föreningen. Men det är bara en lägenhet du köper. Men sen måste man ändå betala avgift till föreningen. Det är lite svårt. Det var svårt för mig att förstå i början. Men sen om du hyr en lägenhet, hyresrättsförening, då är det bara, du behöver inte köpa. Men du måste stå i kö. Jag vet inte om jag förklarar bra.
Där är det en villa som står där. Eller ett hotell, jag vet inte. Det är ganska stort. Var är jag? Jag är i Sigtuna. Mer än så kan jag inte säga. Jag vet inte var jag är. Här kommer det också snart blad. Så vi väntar. Vi väntar på att det blir grönt. Det blir grönt ganska snart. Ser ni? Det blir grönt ganska snart. Vi väntar bara på det. Nu är det kallt. Nu är det minus. Oj, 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 vad kallt det är. Vi går mellan husen här, men det blåser fortfarande. Det blåser lite mindre. Här ser ni, där är det också säckar med jord, med planteringsjord. Så de ska fixa. Kanske idag, eller nej, nu är det 11. Eller imorgon. De förbereder till imorgon. De har klippt alla grenar. De har fixat det här. Sen måste man köra bort det här. De ska fixa plantera här, planteringsjord. Så ser ni, man tar hand. Det är jättefint. Men man tar hand om det här området. Man tar hand om det. Det här är en fin grej. Det finns bänkar. Och det finns ett tak. Men det här taket, det blir ett grönt tak. Sen. Inte nu. Men sen. Då ska vi se, vart ska jag gå? Jag går tillbaka. Tror jag. Jag går tillbaka. Vad kul att ni tittar på mig och följer från så många olika länder. Inte fixa rabatter. Ja, rabatt. Det är inte bara rea i affären. Utan det är också den här. Det här är en rabatt, kan man säga. Där man har växter. Olika växter. Titta vilken utsikt. Man sitter här alltså på bänken. Eller på balkongen, ännu bättre. Där ser ni en glasad balkong. Man tittar ut. Jättefint. Igår träffade jag en följare på Lidl. Jag handlade på Lidl igår. Köpte glass med mina tjejer, med mina barn. De älskar glass. Vilka barn inte älskar glass? Alla barn. Så jag var på en mataffär och köpte. Och där träffade jag en följare. Jag träffar följare. Nu får ni titta på mig lite. Så. Nej, tillbaka. Kallt. Jag brukar träffa följare lite här och där. Och många går och ler så här. Och säger hej, hej, hej. De säger, jag säger tillbaka. Hej, hej. Det är trevligt. Men det är också trevligt när man kommer fram och säger, hej Anastasia. Jag följer dig på YouTube. Och jag blir jätteglad. Jätteglad. Och man pratar lite, säger tack så mycket. Och jag säger, ja, hur går det med svenska språket? Och man studerar vilken skola. Så vi pratar lite om skola, om studier. Och nu blåser det igen. Jag ska gömma mig här kanske. Bakom det här. Så, bättre. Det här är en sopsorteringscontainer. Så mina följare, när de kommer och säger hej hej, jag blir jätteglad. Och sen när vi säger hej då, jag går och ler. Jag är jätteglad ganska länge efter det och tänker på det. Så kom fram gärna och säg hej.
säg någonting. Det är helt okej. Vad jag tycker om min nya skola? Vad tycker du om din nya skola? Vi har inte flyttat. Vi ska flytta snart. Det tar tid att flytta till en skola. Eller att flytta en skola från en plats till en annan. Vi ska flytta i maj. Så vi förbereder, packar alla böcker, våra saker. Vi slänger ganska mycket papper. Och vi sorterar också. Vi sorterar såklart. Det är mycket papper. Men vi ska flytta i maj. Om 4 veckor. Nu börjar man räkna dagar. Så vi väntar på det. Vi väntar. Jag kan filma sen hur det är i den skolan där jag är nu. Med alla kartonger och så. Och sen kan jag filma i den nya skolan. Det blir spännande att se. Vi väntar. Alla väntar. Eleverna väntar. Lärare väntar. Vi är förväntansfulla. Man är förväntansfull när man vill någonting och väntar på det. Så vi är förväntansfulla. Vart ska jag stå? Här kanske. Men i alla... Nu är kameran inne i container, förstår ni. Oj, klockan är mycket. Nu måste jag säga hej då. Jag ska filma ikväll. Men grejen är så här. Jag ska gå på ABBA-museet. Och det är gratis att gå dit ikväll. Alla museer är gratis i Stockholm. Eller många museer är gratis i Stockholm. Jag ska gå på ABBA. Men det kan finnas ett problem. Det kanske kommer jättemycket folk. Tänk, jättemycket folk. Och då kanske får vi inte plats. Då kanske kan det vara så att vi inte kommer in i museet. Då går vi till ett annat museum. Jag hoppas på ABBA. Så i alla fall, något museum ska vi gå in på. Och på måndag kommer en video från det museet. Okej? Så vänta på videon. Jag går tillbaka till min container. Och säger hej då. Tack så jättemycket för den här promenaden. Det var en trevlig promenad. Det var kallt. Jag fryser. Men i alla fall, det var en fin promenad med er. Jag älskar våra promenader. Vi ses nästa lördag live. Varför flyttar ni inte på semester? Vi ska prata om det en annan gång, okej? Reservation, nej, vi behöver inte, utan vi måste komma dit bara till museet och stå i kö kanske. Jag vet inte om det blir mycket folk. Så jag vet inte. Men ni får veta det själva. Eller jag berättar om det i video, okej? På måndag. Tack för idag. Ha det så bra. Trevlig helg. Hej då. Hej då, hej då. Hoppas ni hinner. Ja. Hej då. Ha det så fint. Ha en fin helg. En fin lördag, en fin söndag. Och vi ses nästa lördag.